Hej, läget, det var länge sedan. Tja, fina strumpor. Yo, what's up everybody? PFM är tillbaka på Pokémon-mästarna. Herregud, det var inte igår. Jag tror det var säkert 2-3 månader sedan jag spelade in en video. Hoppas att er fredag är bra. Tumma redan upp den här videon. Tumma upp den. Kan vi nå? Ja, så många det bara går helt enkelt. Men tumma upp den här videon. Dela den gärna. Eller bara tumma upp den och skriv en god kommentar. Där är vad vi ska öppna upp idag. Vi ska öppna upp 10 stycken Evolving Skies. Det nya setet från Pokémon. Och det här är faktiskt utskickat från Pokémon. Helt otroligt. Alltså, stor shoutout såklart till Pokémon Sverige, eller man ska säga liksom. Men stor shoutout till de som har hand om Pokémon helt enkelt i Sverige. Så tusen tack till dem. Utan dem så skulle det här inte vara möjligt. 10 stycken underbara booster packs. Och vi har även ett av varje artwork som ni ser här. Fantastiskt. Ja, jag ser fram emot det här. Ska bli sjukt spännande att öppna upp dem här. Så att vi kör väl. Ja, vi måste ju testa ett av varje. Så känner jag lite spontant, va? Så gör vi så. And that's it. Och sen så avslutar vi med Rayquaza. There we go. Här har vi alla artworks och riktigt nice. Alltså, Rayquaza är ju lätt snygga, sen Umbreon, sen Sylveon och sen huset. Nej men så himla nice, skitkul. Tack till Pokémon än en gång som har skickat ut de här korten. Helt otroligt, väldigt väldigt tacksam. Hoppas att vi kan göra mer roliga saker i framtiden. Jag tycker vi hugger in helt enkelt. Och shoutout till Pokémon än en gång. Let's go. All right, första boosterpacket för idag. 10 underbara paket har vi. Alltså det här är så spännande. Skitlänge sedan jag spelade in en video också. Så det känns bra att vara tillbaka. Men det känns framförallt lite konstigt samtidigt. För det har varit väldigt mycket livestreams och sånt där. Vilket är skitkul. Så det var länge sedan jag gjorde videos. Men I'm back. Det är fredag. And I'm back. Skit nice. Kodkort, varsågod. Hoppas ni får något riktigt nice. Det enda det ni har sett. Nu ska vi säga, jag tror det är 4 från baken som vanligt. Så att säga då. Vi hoppas att vi har rätt på den, annars är det lite pinsamt. Vi börjar med en Hoppip här. Riktigt fint. Alltså shit vad spännande. Har typ inte sett någonting från artworksen på de här korten. Så att det blir en ny experience för mig liksom. Så att nej, skit nice. Ett snyggt lövenergi. Vi har Boost Shake. Shake that boost liksom. Avalog, vi har Ribbon Badge. Okej, cool. Oh, Psyduck i reverse. Beautiful. Och sen sist men absolut inte minst har vi en... Ändå fint artwork. Men det är ingen hallo, det är inget speciellt så. Så vi letar vidare. Psyduck kan vara nice dock. Det måste jag ju säga. All right, har vi det här huset vi ska öppna upp. Let's go. Väldigt konstig Pokémon. Alltså så. Vissa Pokémon är ju väldigt märkliga i designen och allting. Så att... You know? Kodkort, varsågoda mina damer och herrar. Let's go. Börja med Love Disc här. Let's go. Oh, nice. Yo, fint artwork. Hippopotatis. Härligt allt. Att han är med oss liksom. Psyduck där. Hur stort är setet förresten? 203 kort, alltså över. För där är ju antagligen också lite Secret... Åh, jävlar, nu blev det 2. Lite Secret Rare och Secret Rares också där. I alla fall, den här diggar jag som tusan. Riktigt fin Pokémon. Och sen Birds. Och sen har vi... Ett fucking äpple. Ja, vi börjar inte jättebra. Alltså kan man säga så. Mm-hmm. All right, Sylveon, ge mig lite tur nu för tusan. Jag testar att köra en Ash. Jag vänder på kepsen. Jag kör tvärtom dock. Men vi testar. Kortkort, varsågod. All right, då kör vi. Då får vi se om det hjälpte mig att vända på kepsen. Vi får se. Rock'n'roller, cool. Vi har Wobbuffet, nice. Vi har Hoppip igen. Många så här Hoppip som hoppar fram och tillbaka. Vi har lite isglass. Cool. Tentacruel. Alltid en cool Pokémon. Alltså på riktigt. Mer kärlek till, till honom liksom. Sen har vi Serua i reverse. Och sen har vi ingen min... Shit dude! What the hell? Yo! Det funkar! God! Look at this beauty! Flareon V-Max! Oh my god! Alltså jag expectar typ ingenting i detta bushbacket. Men damn, what? Åh, vad snygg. Nej, vad fett. Riktigt snygg. Alltså damn, look at that. Åh, shit, vad snygg det var. Var är mina sleeves? God damn it. Detta är mina sista sleeves. Så att Pokémon, kan ni får gärna skicka ut lite sleeves om ni har det över. Hade varit jättesnällt. Puss. Väldigt fina sleeves dock. Men ändå, det är mina sista. Okej, in med dig, you beautiful little beast. There you go. Den här var helt fantastiskt. Alltså shit vad snygg. Flareon V-Max. Alltså det kan ju nästan inte bli bättre. Herregud mannen. Ja, det var sjukt alltså. Okej, vi har sista artworket. Sen så fortsätter vi givetvis in i högen. Here we go. Gud vad sjukt ändå. Flareon
Mada Flippin VMAX. Vi har kortkort till er, varsågod, ta den. Och hoppas ni kan få en, kanske en fler än VMAX. Man vet aldrig, man vet aldrig. Tum upp den här videon om du har gjort det för tusan. Rock'n'roll, mada. Sen har vi Flabbebe, riktigt fin där. Swablu, cool. Oh, ja, det är lite så, lite Lejonkungen-vibe där faktiskt, alltså. I love it. Sen har vi Chincha, riktigt, alltså. Artworksen, riktigt snygga. Sen har vi en lady crazy. Moon and Sun. It's supposed to be the other way around, but cool. Pyro, riktigt nice här. Cool. Ooh, yo, Jump Love. Damn, that's a pretty one. Och den Rare Rocks, riktigt nice. Åh, det var snygg. Och sen har vi... Inga kommentarer, tack. Hej. Alltså, vi har ju lite paket kvar här, mina damer och herrar, så självklart vi kommer fortsätta in i höga. Here we go! Ja, vi kör så. Det blir skitbra. Okej, here we go. Sylveon Sam, here we go. Testa vända på kepsen en gång till, bara för att det kan bli lite så tur i oturen, you know. Kort, varsågod. My boy, Tentacool. Really cool. Hoppip där. Många sådana hoppip jag har fått. Den var snygg. Diggar att de gör lite extra faktiskt där med energikorten. Alltså snyggt. Wabba Fett. Fist Energy. Stormy Mountains. Holy cool. Ja. Yeah. Baldor. Vi har Ziplume igen här. Nice. Sen Nuzleaf. Jo, den var ändå fet alltså. Den var snygg. I reverse. Sen har vi ingen mindre. Ey, vår första hallo. Jo, Florgy is nice. Yes! Ändå fin, alltså riktigt snygg där. Det är ju en vacker Pokémon överlag faktiskt. Så att, nice! In the plastfika you go. Nästa booster, here we go! Kodkort, varsågoda. Hoppas ni får något riktigt coolt. Kommentera gärna om ni får något extra bra liksom. All right, Rufflet här. En cool liten fågel. Wobba Fett, nice. Hoppip. Urfokus, nice. Bra jobbat. Swablu. Vi har Fire Energy och sen har vi en Bravery. Really cool. Sen har vi glassen där igen. Tentacruel. Kan man få den i reverse? Det hade varit fett. Shopping Center. Cool. Shopping Center och... I mean, it's a cool card, you know what I'm saying? But it is not a VMAX, so fuck off. Nästa, mina damer och herrar. Korten. Är vi redo? Klart vi är redo. Here we go. Jag fick inte tag på det. Love Disc, Fleshling, cool. Chinchou, all right. Kom igen nu, kan vi få någonting riktigt bra? Jag vill ha den. Tentacruel, okej. Okay. Och sen Crystal Cave, och... Oh, yo! What the fuck? Oh my god, vi har en Secret Rare Boost Shake Gold Card. Look at that! Oh my god, dude. Yo, vad fett. Nej, vad sjukt. Oh my god, dude. Alltså, shit! Ah. Wow! Yo! Alltså, shit! Nummer 229 av 203. Alltså, där är en hel del kort i det här sättet. Men det är alltså pretty card. Älskar de här guldkorten, alltså, shit. Man drar dem inte allt för ofta heller, om man säger så. Men, wow! Alltså, ho me! Ja, det är ju vår bästa idag, alltså, shit, vad sjuk. Boost shake! Åh, oh, wow, vad häftigt alltså. Mina damer och herrar, vi har 3 stycken booster packs kvar. Sen vi kan dra något riktigt sjukt också, vi får se. Men damn, vi har dragit sjukt bra grejer, det måste jag säga alltså. For real, shit. Okej, vi kör. Here we go. Har du tryckt på tummen upp den nu? Nej, okej. Okay. Kodkort, varsågod. Woobat! Here we go. Vi har, ej, vår fanta... Ej, vad fint ändå. Och Eevee och så Rayquaza där i bakgrunden. Shit, vad den var snygg alltså. God! It's a pretty card. Den ska man väl också ha i reverse. Det hade varit riktigt trevligt. Sen, oj, vad konstig bild på Hypnon då. What is going on, bro? Come on. Ej, det var ändå fett. Snyggt då. Och sen har vi Lumbre. Sen har vi en C-dot i reverse. Och sen ingen mindre, mina damer och herrar. En. Om jag vill ha äpple, va? Då går jag väl för fan till ett träd eller någonting. Yeah. All right, Umbreon time, here we go. Sen avslutar vi med Rayquaza och lite nervös nu. Kodkort. Varsågod. Ska vi se här, 1, 2, 3, 4, boomly boom. Är vi redo? Klart vi är. Surua, okej. Åh, damn. Vad vill jag ha från detta sättet? Alltså, det finns ju så många fina kort, så det är helt sjukt. En Umbreon VMAX hade varit fett, för den är...
Jävligt snyggt. Herdier, vi har... Oh, jag trodde först det var ett guldkort. Jag bara, vad händer? Vi har Shellgun här i reverse. Sen har vi ingen mindre än en... Yo! Trevon V-Max. Yo, vad fett ändå. Shit! Åh, oh, vad cool. Yo, vad fett ändå. Shit. Riktigt snygg här. Trevon V-Max. Missing in the forest. 40 gånger där. Alltså, Max... Det är så fucking... Alltså, det är någonting med denna. Alltså, på riktigt. Den är riktigt cool. Brukar också vara väldigt bra i TCG. Om jag inte minns helt fel, va? In you go in the sleeve. That is beautiful. Nej, men snygg. Där har vi den. Vi lägger den bakgrund. There we go. Mina damer och herrar, vi har ett sista booster pack kvar. Evolving Skies rullar mot sitt slut. Okej, vi behöver lite extra tur. Det här är ändå sista booster packet. Så att, Tilo, can you bless this pack? You did not bless the pack. If here's something, if here's shit, it's your fault and you're going out the door. Okej, okay, sista paketet, mina damer och herrar. Tryck på tummen upp om ni inte redan har gjort det. Skriv en god kommentar. Och det är fredag som sagt. Ny video för Pokémonmästaren. Det händer inte varje fredag, man säger så. Och sen kanske imorgon, lördag, kanske en livestream. Hoppas att alla mår riktigt bra. Och där är kolkort också, varsågoda. Hoppas att ni mår bra, hoppas att ni har haft en bra vecka. Och hoppas att ni kommer ha en riktigt fet helg. Och stor shoutout en gång till Pokémon som faktiskt har skickat ut de här korten. Jättekul. Kom igen nu, kan vi avsluta på topp? Tentacool, Hoppip, Dino, Marip, Wobbuffet, Elöv, Copycat, någonting. Oj, what is that? I have never seen. Scrafty reverse och sen, mina damer och herrar, Tilo vägrar ju tyvärr att blessa paketet, men det kanske ändå inte bryr vi oss. My name is Jeff. Tilo, du har inget hem mer. All right, mina damer och herrar, det bästa vi har dragit ur de här 10 stycken underbara paketen är då Florgies här i Hollow. Sen har vi en Trevant V-Max, också riktigt, riktigt snygg. Vi har, alltså den här var sjuk. Flareon V-Max, otroligt vackert kort. Sen sist men absolut inte minst har vi Boost Shake Gold Card som går ur fokus. Älskar den här. Nej, men riktigt, riktigt bra kort som vi har dragit ändå. 10 booster packs och inte helt fel grejer på 10 pack liksom. Det skulle jag verkligen inte säga. Riktigt, riktigt nice och alltså scheisse man. Jag vill tacka Pokémon som har skickat ut det här en gång. Utan er så hade det inte varit möjligt med denna episka video. Så att tusen tack för det. Och tusen tack till er som har kollat på den här videon. Uppskattar jag väldigt mycket. Glöm inte som sagt att tjata, men tryck på tummen upp. Gör gärna det, supporta kanalen och dela den om ni ser för det. Prenumerera om du är helt ny för tusan, så att let's go mot 1 miljon. Nu kör vi. Ta hand om er så hörs vi väldigt, väldigt snart igen. P5 and all these amazing Pokemon cards sent from Pokemon is out. Peace.